Välkomna till avsnitt 118. Och denna vecka är lite längre än vanligtvis. Vi börjar med att bara meddela att på söndag den 2 juni klockan 12-15 har vi villavagnsvisning på Civics camping. Varmt välkomna dit. Vi följer Niklas när han isolerar första delen av det nya vinkelhuset. Johan väggarna till den första delen. Därefter är det golvvärmen som ska på plats. Sedan lyfts väggarna upp på sina respektive platser och plattformen börjar likna ett hus. Takstolarna kommer på plats och Johan skruvar fast.
Kaval börjar med väggarna till nästa del av vinkelhuset. Samtidigt som vi börjar med underredet, och den här delen är 12 meter lång. Vi avslutar veckan med att installera golvvärmen i den andra delen. Och en hemleverans av en begagnad villavagn kommer till vår utställning. Det var allt för denna vecka. Följ oss. Lägg en kommentar på vad just du vill se mer av. På återseende.